Ja, det är sommartemperaturen nere i Medelhavet. Spanien värme med 25 grader där nere, Ulrika, som är på väg upp mot Sverige nu lagom till nyår. Ja, men det blir inga 25 grader här. Tack och lov, får man väl säga. Den här luften, den kyls ju av under sin färd norrut till nordligare breddgrader. Så att för vår del kanske det handlar om 8 plus grader i södra delen av Götaland till nyårsafton. Mm. Det här känns ju inte jättekul. Det är ju nu man skulle vilja ha lite vintrigt och så att snön faktiskt stannar kvar. Ja. Men istället slaskar det bort på många ställen. Slaskar bort och så är det dessutom väldigt halt. För marken är ju fortfarande kall. Det tar lång tid innan luften är mild med plusgrader. Men marken tar längre tid på sig att liksom stiga i temperatur. Mm. Så att det kan bli rätt besvärligt de närmsta dagarna. Och sen kommer också kallluften tillbaka även under inledningen på nästa år. Men det går lite fram och tillbaka. Och man får väl se upp, inte bara för att se nyårsraketer, utan det kan ju faktiskt vara takras och annat när det är plusgrader, att det rasar ner. Så det kan ju precis, också vara fara. Ska vi kolla hur det ser ut nere i Europa? För det är riktigt varmt. Och det, igår var det med 25 grader nere i 24,8 eller 24,9. Men det var säkert någon station där utanför som hade högre. Men väldigt varmt igår, och det här är ju aktuella temperaturer här vid 9-tiden. Mm. Så man är uppe på 16 grader i Malaga. 15 i Lissabon, 8 grader i Madrid. Men Madrid ligger ju lite högre, så att det är naturligt att den är lite kallare. Men den här milda luften, den håller ju på att avancera norrut och ska pressa undan den här kalla luften som man egentligen också fått ner över Centraleuropa. Men det föregås av nederbördsområden som ställer till det för våran del. Mm. För marken är kall och det kommer delvis som regn. Mm. Så det blir mer ishalka. Men framöver här så det här orangea fältet, det sprider sig upp över kontinenten. 13, 14, 15 grader i Storbritannien någonstans där. Ja. Och här flaggar man lite grann för att det kanske kan bli någon form av nya temperaturrekord. För man har på nyårsafton 2011 varit uppe i 14,8. Och på nyårsdagen så 1916 så var man uppe i 15,6 plus grader. Och man pratar om att man kan närma sig de nivåerna. Mm. Och för Sveriges del då, så tar det här milda temperaturerna. Det gör ju också att det blir lite besvärligt på själva nyår om man nu vill se några raketer. Om det nu skjuts några raketer i och för sig. Jag tror, vi får väl se. Jag tror med pinnar får man inte skjuta längre. Men i alla fall nu idag då, det är ju den här kalla marken och den här nederbörden som faller. Och det är en väldig blandning idag. Jag hade själv regn på bilrutan, men det är inblandning av snö och finns också underkylt regn och duggregn. Och det faller ner genom luftlagren och träffar den här kalla marken. Så att idag får man verkligen se upp med väglaget, särskilt där nederbörden faller ner. Och sen är det säkert halt också ner mot höglandet på grund av kall mark. Men kall luften finns ju även kvar längre norrut. Särna hade ner mot minus 24,4 vid 7-tiden i morse. Mm. Så att det finns kall luft att ta av också. Det måste ju nästan börja blåsa eller bli mulet för att det ska bytas ut luft längre norrut. Mm. Så att på en del platser så är det fortfarande också stabilt vinterväder. Utan det är här i söder som vi har den här övergången. När det pendlar mellan plus och minus. Och det bara ställer till det egentligen ute i trafiken och för fotgängare. Men den når upp, så det blir halva Sverige ungefär som får... På sikt, ja. Precis. Mm. Nu är vi fortfarande på onsdagen. Och sen tar vi oss på torsdagen. Då kommer vi ytterligare en impuls med nederbörd. Det handlar om snöfall för många, men sen blir det här regn igen som faller på Kalmark. Här i östra Svealand och upp över Bergslagen och kanske också ner över östra Götaland. För att det är ganska grått väder, men nu börjar temperaturen stiga även längre norrut. Så när kalla luften byts ut lite grann också, så att det kanske inte är minus 25 någonstans under de kommande dagarna. Och så till nyårsafton, då har vi den här regnområdena då, som rör sig in igen i söder. Och vi har kanske uppåt 8-9 grader. Det kanske blir 10 grader någonstans i närheten över Själland eller nere över Fyn, de där danska öarna. Och så vidare norrut så har vi snöfall och det börjar blåsa lite grann. Mm. Och så svänger det om. Regnet är bort och det sker en hastig uppklarning till nyårsaftons till tolvslaget. Så att det finns förhoppning att... Ja, eller det finns risk att det kan bli halt också. Ja, det gör det också. Ja, tittar man upp så är det ju, ser man ju stjärnorna kanske och raketerna. Mm. Men tittar man ner så ser man blankis istället. Mm. Så ett varningens finger för, beroende på hur fort det går och vart det här regnet tar vägen. Och sen inleder vi nästa år med att det blir kallt igen. Snöbyar in mot östra Svealand beroende på vart vinden ligger på i för riktning.
och ganska fin dag egentligen. Men det är nordlig vind vid ostkusten och sydlig vid västkusten. Mm. Och den här Spanienvärmen, sommarvärmen där nere måste vara ovanlig för årstiden, att det är så varmt. Ja, man ligger flera grader över det normala. Jag har ingen statistik på det med mig just nu, men det hör väl inte till vanligheten att de åker ner på julledighet att man får 25 grader i Spanien till nyår, det tror jag inte. Ulrika, tack så mycket. Spanienvärmen trycker på, inte riktigt 25 grader i Sverige, men i alla fall uppåt 8, någonting i södra Sverige som mest, och så ungefär då halva landet ungefär som får plusgrader tack vare eller på grund av det här värmen nerifrån Europa.